Hej, välkommen till Kläppen idag. En helt otrolig dag. Solen strålar och vi har varit ute och pista längdspåret, jag och Emilsson, i morse. Vi kommer pista längdspåret, även fast vi har stängt så kommer vi pista spåret när det behövs. Och egentligen så kommer vi pista det så länge vi har snö och så länge det går. Så hjärtligt välkomna, nyttja vårt längdspår och än en gång tack för en fantastisk säsong. Gillar du det här så dela det här med alla dina vänner. Jag hoppas verkligen vi ses i spåret.